Här har vi fått två stycken grafer utritade. De visar tydligen funktionerna p av x och q av x. Och så har vi fått veta tangenterna, eller vi har fått tangenterna utritade vid x lika med 2. Och så ska vi för 2a-poäng försöka kruxa vad produkterna av de här båda, hur den kan tänka sig ut, höll jag på att säga, men det är helt ointressant därför att vi bara är intresserade av dess lutning vid en enda punkt. Okej. Okay. Så funktionen r av x är produkten av de här båda. Om man tar två funktioner gånger varann så får man en helt ny funktion. Okej. Okay. Vi söker r prim av 2. Vilket ges eller fås. Produktregeln. I punkten x lika med 2. R prim är enligt produktregeln. Den ena jobbar, den andra arbetar. De jobbar två skift. På första skiftet så jobbar P. Och då är Q ledig. På andra skiftet så är P ledig och Q jobbar. Om man vill ha den bilden. P jobbar. Q ledig. P ledig och Q jobbar. Därmed har vi haft de två skiften och nu är bara frågan, vad vet vi egentligen? Jo, för punkten 2 så ska vi då stoppa in 2 överallt. P prim av 2 gånger Q av 2 plus P av 2 gånger Q prim av 2. Och här behöver vi då veta olika saker. Enligt graf, eller vi skriver så här. P av 2 är lika med y-värdet för P av x. Då x är lika med 2. Q av 2 är, no shit, det är samma sak fast för Q av x istället. P prim 2 är lika med lutningen av P av x. Då x är lika med 2 och slutligen Q prim 2 är lika med lutningen av Q av x, då x är lika med 2. Och hur ska vi få reda på de här? Ja, vi ska absolut inte ta fram några funktionsuttryck och grejer. Det går att göra, men det är en väldigt, väldigt, väldigt långsam och omständig väg. Låt oss istället utnyttja att vi har fått en bild. Och i den bilden har vi all information vi behöver för just den här punkten. För punkten 2 så kan vi här ta fram all information vi behöver. Om jag nu gör så här, ovanligheten skulle skriva lite mindre. Det vill säga att jag drar ihop det och sen så drar jag ihop den här. Så kan vi då se vad vi hittar de olika grejerna. P av 2 till att börja med. Ja, då ska vi kolla y-värdet på P av x då den är lika med 2. Det borde väl vara den här. Alltså är den lika med 3 enligt den gula saken där. Sen Q av 2, då ska vi kolla y-värdet för den andra. Mm-hmm. Det är ju Q av x, x-värdet ska vara 2. Vi pratar alltså minus 1.
Okej. Sen är bara frågan, vad här lutningen? Lutningen fås ju av k-värdet för tangenten. Och tangenten är ju dragen vid just 2. Så genom att kolla på lutningen för den här tangenten det värdet är 2. Låt oss ge det någon färg då. Slutligen, vad är tangenten för den här då? Ja, den är väl snarare minus k lika med minus en tredjedel. Det är så mycket man förflyttas neråt för varje ruta. I x-led, det krävs 3 rutor för att gå ner ett steg, då går man ner en tredjedel per ruta. Det är den där. Eller ja, om vi ska få in den exakta tredjedelen i det, så är det ju snarare den där. Och då borde man väl skriva det på något ställe så att det hör ihop med den där. Så, och då ser vi att här har vi minus en tredjedel. Inom parentes. Lutningarna fås med hjälp av de dragna tangenterna. Detta torde innebära att vi ska ta gul, nej, vi ska ta turkos gånger grön. Turkos, den var 2. Vi ska ta den gånger den gröna som är minus 1. Och vi ska göra precis samma sak på den andra. Vi ska ta P som är gul gånger lila. Minus en tredjedel och den gula har värdet 3. Så ska vi väl även här färglägga dessa då. P av 2 har vi där, turkosa. P' 2 har vi där. Lila Q' 2 har vi här. Och slutligen den gröna Q av 2 har vi där. Så, då borde det vara uppenbart var vi har fått de här ifrån. Och så slutligen ska vi bara räkna på det här. 3 gånger minus en tredjedel, det blir minus 1. 2 gånger minus 1 blir också minus 1. Nej, det blir det inte. 2 gånger minus 1 blir minus 2. Alltså borde lutningen i punkten 2 för produkten vara minus 3. Det är väldigt abstrakt för vi ser ju inte den där funktionen alls. Men i just den punkten så har den nedförsbacke.